Hej på er, jag tänkte prata lite kort bara om versioner i Unity, för det är ju någonting som vi kommer att stöta på ganska så snart, att vi har flera versioner av Unity. Jag tänkte ta och visa lite vad jag pratar om. Jag startar Unity-hubben och ser här att det här har jag mitt projekt som jag håller på att jobba på, så vi tar väl och öppnar det där projektet i Unity. Ibland kommer upp en stor ruta här. Jag kan gå in under Help och Check for Updates för att få fram den där rutan som jag pratar om. Det står där att det finns en ny version av Unity Editorn och just nu har jag version 2019.2.11 och det har kommit ut en 2019.2.12 version. Okej, jag kan om jag vill trycka på Download, men det gör jag inte. Istället gör jag det på riktigt. Vi hanterar ju Unity-versioner i den här Unity-hubben. Så om jag klickar på Installs här så ser jag vilken installation av Unity som jag använder just nu. Vi kan ha massvis med olika installationer i Unity. Jag tar och trycker på Add-knappen för jag vill lägga till den här nya. Så jag trycker på Add. Får upp en lista över de som finns att ladda ner. Som ni ser så finns det ju massvis med olika versioner av Unity. Om det är så att jag verkligen vill använda 2017.2.5 så kan jag klicka den och ladda hem den. Längst upp i listan så finns de vanliga official releases. Här nere finns pre-releaser, till exempel det som kommer att komma vad det lider 2020 och sådär. De är i alfa-versioner och beta-versioner, så de vill vi inte röra, de vill vi inte göra några spel i. I den listan här uppe finns de vanliga versionerna och den som är vald längst upp är den som är den senaste. Jag ser här på siffrorna att det går uppåt 1, 2, 3, 4, 1, 2 och här står den 12. Det som är viktigt här är att det står ett F där. F betyder att det är en riktig officiell release. Om vi tittar på de här nere så står det ett A, det betyder en alpha release, eller B som är en beta release. De vill vi inte ha, vi vill ha de det står F på, det är riktiga versioner av Unity. Så jag markerar den som ligger längst upp i listan, normalt sett, för det är den senaste, och trycker på Next. Här får jag välja vad det är för sak jag vill ha extra. Jag vill ha dokumentationen och inget annat. Så jag trycker på Done. Och programmet sätts igång och laddas ner. Nu laddas Unity ner och det tar en liten stund att ladda ner det på mitt 56K-modem. Så jag pausar filmen här och så återvänder vi när det här börjar bli färdigt. Så där, då är Unity färdiginstallerat. Nu ser jag här att jag har två versioner av Unity installerat. Jag har 2019.2.12 och 2019.2.11. Jag har två versioner installerade. Det är inga farligheter alls med att ha just två versioner installerade. Det är inget farligt alls, men för att inte fylla upp hårddisken med olika gamla installationer av Unity så brukar jag hitta den som är gammal, det vill säga den här 2.11, det är den gamla. Jag trycker på bockarna där uppe och säger uninstall på den där. Det går lite kvickare att avinstallera, så den gamla versionen av Unity som jag har, den behöver jag inte, men den avinstallerar helt enkelt. Så där, nu har jag en version av Unity. Vi hoppar in till vårt projekt och ska nu klicka och öppna projektet. Vi får upp en Missing Editor Version. Den här 11 finns inte längre. Det jag gör då är att under Unity-version här så klickar jag på den version som jag vill köra det här projektet i, det vill säga 2019.2.12 som är den som jag har laddat hem alldeles precis. Så jag väljer den versionen och trycker på projektet. Då frågar den, vill du uppgradera ditt projekt till en nyare version av Unity? Jajamensan, det vill jag absolut. Så jag trycker på konfirmera-rutan där och den sätter igång att öppna Unity. Och första gången behöver vi säga att ja, du ska få lov att prata med nätverkskortet för att kunna kolla uppdateringar och så vidare. Så
Under tiden som han håller på och jobbar här i bakgrunden så har han då uppdaterat det här projektet. Och i vissa projekt, och nu uppdaterar den en ganska liten bit bara mellan punkt 11 till punkt 12, så det var ingen stor grej. Så att jag hade gjort det här projektet i Unity 2015 eller någonting, då hade det varit lite mer saker som den hade behövt att uppdatera. Men jag har nog ärligt aldrig varit med om att en uppdatering inte har fungerat. Så på det där sättet så skulle vi kunna göra för att uppdatera Unity och se till att avinstallera gamla versioner vi har. Nu när vi är här så tar vi och sparar det där projektet och sparar hela scenen också. För nu är det här sparat med nyaste, finaste versionen av Unity. Om vi öppnar Unity-hubben igen så ser vi att det här projektet Door Opener nu använder sig av den här nya punkt 12-versionen. Och vi kan nu öppna det projektet precis som vanligt utan några konstigheter. Vi behöver inte konvertera någonting för det har vi redan gjort. Så där, det var bara det jag ville visa. Vi kan ha flera versioner av Unity installerade, men det behövs inte. Kör bara med den senaste, det funkar alldeles strålande. Och sedan, om du har gjort ett projekt i en viss version av Unity så är det inga som helst konstigheter att uppdatera Unity, för ditt spel kommer att funka precis lika bra, kanske till och med bättre i en nyare version av Unity, så det behöver du absolut inte vara orolig för. Så där, det hanterar i alla fall lite grann av alla multipla versioner av Unity som man kan tänkas ha drösande, och kanske framförallt olika projekt som är gjorda i olika versioner av Unity. Inga konstigheter alls, vi bara frågar. Unity frågar om den ska uppgradera projektet, och ja, det vill vi att den ska göra. Det var allt, tack för mig, hej på er!